I dag skal vi åpne Disney julekalender nummer 5. Jeg synes den viser hva det ligger. Hva ligger den? Her. Aladdin var det på nummer 5. Den kjenne tegner filmen fra 80-tallet. Han mente min ser at det var 80-tallet når det kom ut. Så ser det ut. Baksiden ser ikke samme som forut. Samme företag. Nu visar. Aladdin. Ska bara hitta läsare så vi kan börja läsa de här sakerna. Någon som är bra på att läsa saker. Ja, precis som tecknaren. Ja, det var allt. Tack för att ni kollade.